Sådär, då ska vi se vad vi kan göra här. Jag vill förenkla det här. Så jag vill gärna få samma nämnare här. Så vad kan vi göra här för något roligt? Ja, vi kan tänka oss att vi faktoriserar det här med hjälp av konjugatregeln. Så får vi lite ordning på vilka faktorer som bygger upp nämnaren. Så då får jag X plus 2. X minus 2 sådär. Plus. Och så får jag en etta där. Och så sen ser jag vad är det som bygger upp det här. Jo det blir ett X där. För det finns en gemensam faktor. Eller en gemensam faktor här i båda termerna som ett X. Och kvar här då får jag en tvåa minus X. Sådär. Så. Och nu så har, ser jag ju då X minus 2, 2 minus X. Så jag bryter ut ett minus, en minus 1 ur den här. Så får jag följande. Jag får här då X plus 2. X minus 2. 2 där. Och så sen får jag ett plustecken där. Så. Bryter ut ett minustecken så står det minus x parentes. Och då blir det positiva negativt och det negativa positivt. Så då står det x minus så Sådär. Så. Och det här minustecknet kan jag flytta dit. Så jag får följande. Jag får 2 X plus 2 X minus 2, Sådär. Ett minustecken där. Och så får jag ett och så får jag x då utan minustecken. x-2. Minus sådär. Så nu har jag faktoriserat mina nämnare och nu syns det lite lättare hur jag ska få det här liknämnigt. Jag, för att få det liknämnigt så måste de här faktorerna vara likadana i båda nämnarna. Så jag måste alltså få hit en faktor som är x i den här första. Så jag multiplicerar första nämnaren med x. Då måste jag multiplicera täljaren med x. Och här ser jag att faktorn x plus 2 saknas så jag multiplicerar med den. Och då måste jag multiplicera här också med x plus 2. Så. Och så sen så tittar vi vad är det vi får för någonting här då. Jo, jag får 2x och här får jag x, x plus 2 x minus 2 så där och så sen får jag minus och så sen får vi den här x plus 2 där har vi x och så har vi x plus 2 x minus 2 jag sätter faktorerna i samma ordning här och så sätter jag på gemensamt bråkstreck och så hoppas jag att jag får till någonting här jag har 2x här minus den här nämnaren är eh, förlåt minus den här täljaren. så det blir minus x plus 2 så där och så delat med x x plus 2 x minus 2 tar bort parentesen byter alla tecken 2x minus x minus 2 x x plus 2 X minus så Sådär. Och så snyggar vi till det här. Vad får vi här då? 2X minus X. Det blir 1X. Och så står det minus 2 där. Och här har vi X. X plus 2 X minus så Sådär. Så det som händer nu det är att jag ser att den hela täljaren mot en av faktorerna i nämnaren går att förenkla bort. Så kvar här så får jag likamedstecken och här blir det då kvar en etta. Och så sen x parentes x plus 2. Och där har jag min förenkling. Jag tänker inte göra något mer. Jag går vidare till nästa uppgift.